Alltså det här blir ju så himla bra. Vattnet i skugga, solcellen i sol och pumpen nere i skogen. Här inne i skogen så finns det en naturlig källa. Så här har vi nu kopplat pumpen till den. Och sen var ju det en bit in i skogen där det inte var sol. Så vi fick köpa en längre kabel till solcellerna. Så vi har en 10 meters kabel. Och sen har vi solcellen här ute i strålande solljus. Och då har vi en skiljevägg mellan vatten och elektronik. Det hade vi inte på den andra. Nej. Den runda. Den är lite bättre. Kan vi se här. Det är övervakan för batteriet. Och sen har vi styrningen för solcellerna. Och där har vi säkringen för solcellen. Och då kan man slå av den med testknappen. Om det blir lite skakig filmning så beror det på att det är väldigt mycket knott. Vi ska slå på säkringen för solcellerna. Och då blinkar den där nu. Att den har ström då antar jag. Då stänger vi. Då ska vi även se att det där filtret inte har luft i sig. Sänka ner den över. Sen kan man ju flytta upp den vatten. Det är ju ja, så långt. Jag tänker det. Ja. Så får de nästa fålla här sen. Kan man sätta en fålla på det hållet sen. Ja. Det är jättebra. Jag ska gå och titta här där vi forade med en slage. På bräcknen. Här är alltså jättemycket örnbräken som har brett ut sig. Och örnbräken äter inte djuren. Men här en höst så forade vi här med en silage. Och då kan man se små fläckar här med gräs.
Bräcknen tål inte tramp. Så även om de inte åt bräcknen så bekämpar man den genom att de trampar. Så det vore väldigt bra om vi hade kunnat köra ut balar här i höst eller vinter. Kan vi få vattensystemet att fungera även på vintern om inte källan fryser? Så skulle vi kunna bekämpa den här bräcknen utan någon bensinkostnad eller för den delen liekraft. Utan vi kan använda djuren som ändå ska ha mat. Då kan vi använda dem som redskap. Det är ju alltså hagmark som inte betades under ganska många år. Och det är ju fortfarande rätt så mycket sly. Eller framförallt små björkar. Men några år till här med djuren så kommer det här bli en fantastiskt fin betesmark. Vi vill ju ha kvar en hel del löv också. Den vill man ju inte ha i huvudet. Så snurrar det ut så. Ja, 7,7 både över och under. Ja. Vad är detta aggregatet på? Jag trodde det var på 5. Nej, det är inte. På 9. Vi hade ju över 8 på. Men det är bra. Gå och köpa ett nytt dock. Ja, de köper man ju för sig. Ja, precis. Okej. Okay. Tappar du biten? Det var den jag sa. Den är inte magnetisk. Du hittar den. Ja, jag har skrivit upp magnetisk bithållare på utanför här rålen i ringen. Listan. Inte skymma på fina logga. Nu ska vi flytta hit våra kvigor. De ska få beta här nu. Kom då!